Aktivisten Greta Thunberg har kommit ut som vindkraftsmotståndare, åtminstone när det gäller norsk vindkraft. Hon bar på onsdagsmorgonen bort av norsk polis efter att ha sittstrejkat vid det norska finansdepartementet i Oslo. Greta Thunberg, som tidigare sittstrejkat för klimatet, har de senaste dagarna blockerat olika ingångar till olika departement i Oslo i protest mot att vindkraftverk i Forsen i Trøndelag i mitten av Norge inte rivs. Innan Greta Thunberg och hennes medstrejkare bars bort hade de fått en uppmaning att flytta på sig från säkerhetsansvariga för departementet som förklarade att vindkraftsmotståndarna stoppade samhällskritiska funktioner. Greta Thunberg och de andra aktivisterna menar att vindkraftsverken i forsen inkräktar på rättigheter för samer som bor i området. Rörelsen Fridays for Future, som startades av Greta Thunberg, har tidigare uttalat stöd för havsbaserad vindkraft. Det är oklart om Greta Thunberg även är motståndare till vindkraft i Sverige. Greta Thunberg har en period legat lågt med aktivism men deltog nyligen i protester i Tyskland mot brunkål som spårade ur i våldsamma attacker mot polisen. Greta Thunberg bars även då bort men var aldrig involverad i attackerna eller stenkastningen mot poliserna. Vad tror ni blir nästa fråga som proffsaktivisten Greta Thunberg engagerar sig i? Skriv gärna för i kommentarsfältet. Tack för att ni har tittat på Riks.